Ja, då ska vi avsluta den här första gången med Kålinsberg som lägger upp det här 205 kilo på gången. Först Karl Andersson, ni är från Uppsala. Då var det klart, Kalle. 205 kilo, kom igen nu! Kom igen, Kalle! Sen avslutar Robin Larsson här. Lätt ut där, 45 kilo och så tar vi det här in och Kalle är nu i ledningen i 283. Men vi ska låta det här vi gör. Ja, vi avslutar då den här gången med 255 kilo för Karl Andersson från Uppsala. Kalle leder ju, slussar på ytterligare 10 kilo om man missar här. Klubbar är klart Kalle, 255 kilo en minut. Kevin Eriksson. Nästa lyftare. Gracias.
Mycket bra. Vi behåller samma vikt och ställer in ställningen för Robin Larsson Borlänge. Rekord i gång, Robin. 150 kilo, en minut. Nu gäller det att fixa det här. Så du inte hamnar i samma sits som förra gången. Nästa lyftare, Anton Lind. Kom igen nu! Kom igen! Det blir ordentligt. Ge gärna! Tryck till där. Lyft. Fart! Rätt! Lyft, tryck! Ja, så kom den upp i alla fall. Vad säger domarna? Nej, men det är godkänt med några rösterna. Det var okej. Du är med. Ja, vi provar 155 kilo. Robin! 157,5 kilo, en minut. Sen är det så att sista man ut, i första gången, Karl Från Uppsala DK, 680 kilo, Karl Andersson!